Hur är läget allsammans? Det är Dagre här och det här är ett Adventure Gameplay på Mission, eller om man ska säga helt på svenska så heter det en uppdrag. Men i alla fall, det här är ett MOBA Gameplay som jag får 3 minuter och 34 sekunder. Jag klipper bort i början tills jag får specialist eftersom det inte är så länge jag kommer sitta och snacka här direkt. Men eftersom ja, det är en shoutout video till mig själv om man skulle säga. Om den då kommer upp på tittarna säljer på Jyrgas kanal helt enkelt, det får vi helt enkelt se då. Men eftersom jag har en shoutout till mig själv, eller om man ska förklara, så tänkte jag berätta lite om mig själv, så lite fakta och lite vad jag lägger upp på kanalen helt enkelt. Så jag börjar lite vad jag lägger upp på kanalen. Det är oftast MW3 eller Minecraft och andra kodspel såklart. Allt inom kod-communityn helt enkelt. MW3, Black Ops, COD 4, M2. Jag har inte lagt så mycket på min nya kanal eftersom jag har gjort en ny precis. Eftersom jag inte så många inaktiva subscriber på min gamla. Men så i alla fall, så jag lägger upp M3 eller COD överhuvudtaget och Minecraft helt enkelt. Det är de vanligaste spelen jag lägger upp helt enkelt. Ja, då kan jag berätta lite om mig själv helt enkelt. Jag är 14 år, fyller 15 nu i oktober, så jag fyller år ganska sent på året. Ganska jobbigt faktiskt, men det är inte så big deal egentligen. Men ja. Jag bor i Stockholm, jag har bott här i 12 år nu. Jag är född i Gävle, där bodde jag ett år ungefär. Och sen är jag döpt i Åre och där bodde jag också ett år. Så jag har bott längst här i Stockholm helt enkelt. Och ja, det är här jag har bott sedan 12 år tillbaka helt enkelt. Jag är 1,72 lång, inte precis så intressant att veta, men kanske för någon, om någon undrar. Jag spelar fotboll och gitarr, har spelat gitarr sedan jag gick i fyran. Måste bli 4,5 år och sånt där nu. Och sen spelar jag fotboll. Jag kommer nog sluta med det för det är inte så jättekul nu. Det är nog här sista terminen jag kommer köra fotboll helt enkelt. Och ja, det var ungefär allt. Jag fick mobben här på 3 minuter och 34 sekunder. Det var någon som ragequitta. Ja, jag klipper bort det här i slutet eftersom det inte är så speciellt roligt gameplay i slutet. Så det var väl helt enkelt allt. Jag hoppas att du gillar den här videon och jag hoppas att du kommer in och kollar på min kanal om du tyckte den här videon var bra helt enkelt. Men hej då!